Färjestad förlorar även den andra kvartsfinalen, men vi nollat hemma här mot Rögle 0-3. Magnus Nygren, din kommentar först om matchen. Ja, det är tufft såklart. Publiken bjuder upp till en jäkla stämning och fester ute, och vi önskar ju såklart mer av oss själva, och alldeles för mycket på utsidan, för få skott egentligen. Vi har pratat om att få mer kvalitet i skotten än kvantitet och försöka jobba upp några häftiga siffror. Det är inte riktigt våran melodi, men innan sista pushen där så har vi ju inte, jag tror vi har 11 eller 12 skott, och hälften av dem är från backplats. Så att det, utan att ta ifrån något från Rögle som är ett bra defensivt jobb, så bör vi göra väldigt mycket bättre framåt i alla fall. Så att det är någonting vi har pratat om nu och även innan, så att det är helt klart något vi behöver ta tag i till match 3. Ni satt länge här inne i omklädningsrummet nu när ni kom ut. Vad framförallt är det ni har pratat om? Nej, men precis det jag sa, att vi blir lite för mycket på utsidan. Försöka ha högt i tak och prata om det som gör att det blir så. Jag tycker att vi har varit ett insidalag över 52 omgångar, och det vore dumt att ändra på det nu. Rögle gör det bra, vi gör det mindre bra. Vi vet att det finns mer att plocka ut av den här gruppen där inne, så att ja, summera och så ladda om lite grann, nollställa på något sätt, förstå vad vi har gjort bra över en längre tid där, men samtidigt förstå allvaret i det nu, att nu behöver vi vinna nästa match, och det kanske passar oss bra. På presskonferensen var Thomas Petell ganska kritisk mot flera av de ledande spelarna utan att nämna några vid namn. Hur ser du på det? Ja, men alltså, vi alla behöver vara bättre, och jag gillar inte att peka finger så, utan vi ser det som kollektivt att vi alla behöver vara bättre, och blir man nollat på hemmaplan en lördag i slutspelet, så är det ju helt klart saker man kan göra bättre.